Tommy, hej! Tjena! Jag köpte ju bil va, häromsistens. Och nu fungerar inte AC:n helt plötsligt. Genomsvettig, efter en mil va, du fattar. Och hur jag än letar i köpavtalet så står det ingenting. Ingenting Tommy om garanti här. Måste vara fel va? Och du köpte förstås hos en MRF-handlare, eller? För det är faktiskt skillnad. Idag ska vi träffa Joakim Dueboye, servicemarknadsansvarig här på MRF och reda ut vad som menas med MRF-garantin. Det skiljer ju på garantier mellan olika företag. Man ska tänka på att en garanti är alltid ett erbjudande. Alla våra medlemmar följer de rekommendationer som vi har ställt ut. Till exempel bilhandlarna, de har garantier från 1 månad upp till 6 månader beroende på mätarställningar och så vidare. Den som har 1 månad, den är mer anpassad för gamla bilar, den är en trafiksäkerhetsgaranti. Då ska den klara en besiktning. De andra, det är ju garanti som ska gälla hela bilens funktion. När det gäller våra verkstäder så lämnar de 1 års garanti på arbete och delar upp till 1000 mil, vilket som först inträffar. Och man följer naturligtvis tillverkarens anvisningar. Och det är bara MRF-företag som kan lämna den här MRF-garantin. Så när du ska köpa bil eller lämna in bilen på verkstad, kolla att det är ett MRF-företag. Då får du de rätta garantierna. Men just det. Men du, det visste ju jag. Det är ju en viss skillnad. En viss skillnad. Det visste jag. Jag har vetat länge.